håller tummarna för att vi har nybörjartur. Första boxen öppnar utav Portfolio. Släpptes väl för någon dag sedan bara. Jag fick in dem igår. Vi har ju The Man på fronten. The Man har vi på fronten. Så vi får väl hoppas ger lite flytt. Ska vi se. Ska lägga ut paketen här. Och vad har vi då? Vi har 5, 8, 10, 15, 20 paket. 20 paket i en sån. Hoppas vi att detta är något bra. Så att alla bara blir. Alla vill köpa loss sig på de här portföljen. Ja, oh, nice. Lite udda basekort. Kevin Hayes. Lite udda design. Så här ser de ut i alla fall. Jag visar väl upp allihop. Där har vi väl första träffen. Pittsburgh. Ska bara se vad man kan. Oh, det är på Matt Murray. Matt Murray. Och jag är ledsen, men jag vet inte vad de heter. Jo då, där står det. Rookie Phenom Wire Photos. Rookie Phenom Wire Photos. Och base. Inga decoys. Fan vad snälla de är. Det betyder mer kort. Här har vi likadan. Rookie Phenom Wire Photos på, till Anaheim. Shay Theodore. Shay Theodore. Verkar som det bara är exakt en hit per paket kanske. Snart lär vi oss mer om dem. Oj, här har vi något. Trevligt. Rookie Phenom till Arizona. Max Domi. Max Domi. Braden. Japp. En hittar den också. Det är väl som det brukar vara. Här är det spännande. Jag har faktiskt inte sett någonting. Vad man kan få så att. Nice. Toronto Maple Leafs. Quad Materials. Morgan Riley. Två stycken blå och två vita. Tre bitar. De var kaxig design. Detta är alltså mig veteligen sista produkten som kommer för året 15-16. Carolina. Brock McGinn, Rookie Phenom. Jag tror inte det kommer någon mer nu, utan nu kommer det framöver vara 16-17. Som blir nästa säsong då. Så nu kan ni stänga det året. Åh, trevligt. En portfolio på Niklas Lidström. Till Detroit. Onumrerad. Här har vi ytterligare en rookie Phenom till Detroit. Andreas Athanasio. Vad fan är det för dräkter förresten? När hade de dem? Aldrig sett.
Ser ut som någon Winter Classic-grej. Om man tittar bakgrunden på bilden. Här kommer något udda. Oj, oj, oj! Oilers! Nail Jakupov. Skön min. Jag vet inte om han har fått reda på att någon... Jag vet inte vad jag ska säga om den här bilden. Grattis Oilers! No comments, kan vi säga. Här kramar han en pingvin, tror jag. Eller är det en haj? Det är väl någon haj, antar jag, med hjärtan på shortsen. Ett styck Pittsburgh. Mario Lemieux. Wire photo. Ser ni Pittsburgh? Mario Lemieux. Många roliga spelare på basekorten, kan jag tillägga. Både lite legender och lite nytt och ja, väldigt blandat. Här har vi Toronto Maple Leafs. Garrett Sparks till Toronto. Base. Clark Gillis wire photos för Islanders, får jag anta. Yep. New York Islanders. Base. OG Mike Green. Rookie Phenom till San Jose. Nikolaj Goldobin. Han är mycket kort alltså. St. Louis Blues, Robbie Fabry. Portfolio Rookie Fenner, antar jag att de kallas. Här har vi någon Vancouver-gubbe. Det är Virtanen, tror jag. Japp, Jake Virtanen. Vancouver Canucks. Jag läste någonstans att man skulle få i alla fall 2 jerseykort. Så vi borde ha en till på G. Här har vi Daniel Carr, Montreal Canadiens. Obis. Capitals, Alex Ovechkin, misstänker jag. Yep, Alex Ovechkin. Wire photo. St. Louis Blues, Colton Pareko. En rookie Phenom. Oj.
Jag gjorde en med. Dallas Stars. Jamie Benn. Wire photo. Där har vi en svensk. Linus Ullmark, Buffalo Sabres. Och sista paketet giver oss vadå? Ingen jersey i alla fall. Men en Winnipeg, Connor Hellebuck. Ser ut som en brottare. Och base.